världen måste bli fossilfri för att klara av att begränsa klimatförändringarna. Vi är egentligen 5/12, så det krävs att snabbt förändra samhället. Om man bara gör värme, då får man mycket spillvärme. Man får inte användning av all energi man puttar in. Så om man gör både kraft och värme, då ökar verkningsgraden. Man får ut mer energi av det man använder. Vi vet att omvandling av energier, det är en stor del av den framtida lösningen. Och det här gör vi, och det blir till gagn för både samhället, klimatet och våra kunder.